Uppgift 10 i figuren är kurvan y är lika med f av x. Så den här som är y är lika med f av x. Okay. Vilken lösning har ekvationen f av x är lika med 0? Alltså f av x är lika med 0. Det betyder nollställe. Vi pratar om den här punkten och den här punkten. Så har vi x sub 1 är lika med negativ 1 och x sub 2 är lika med 3. Mm. Och sen vi har B, det här är A. Vi har B-fråga också. F prim x är lika med 0. Det vill säga den här punkten, den varken upp eller ner. Alltså k-värdet på den är 0. Så får vi x är lika med 0.